Okay. Det sen då. Ja då. Jag står här i kylan igen. En massa taxibilar snurrar runt utom mig. De far lika fort som löven drar förbi. Och jag står här och väntar, undrar om det är jag eller vi. Jag fryser utanpå och inuti mitt hus. Det börjar regna och vinden viskar det högt. En taxi kommer äntligen. Vi åker in mot stan. Varför vi båda blev.